Hej, mitt namn är Linus Eriksson och jag är målvaktstränare i Ösunds FK. Mitt jobb är givetvis då att träna målvakterna och tillsammans med Graham och Billy och de andra ledarna bestämma vilken mål som ska stå kommande match, vem vi anser är bäst. Idag har vi varit träningslediga, så då har jag varit på kontoret och analyserat vår senaste match och även kollat lite på vad vi behöver tänka på inför kommande match när vi möter Vasa här på hemmaplan på lördag 1. Jag hoppas att vi syns då. Välkomna!